God morgon, kompisar. Jag tänker precis bara till Alin för att men vi ska på stan och grejer. Och jag precis vaknar så jag bara... Jaha. Som jag sa, jag ska till Alin och sen så kommer vår vän Frida ska komma. Det ska bli så mysigt. Okej, men nu regnar det jättemycket ute. Kolla, det kan ni se. Men det regnar jättemycket så att jag tänkte jag ska lägga ner kameran så den inte blir förstörd. Men vi ses alldeles, alldeles snart igen. Alltså den där bron som vi precis körde över, jag hatar den bron. Över allt annat, vill jag bara säga, i den här världen. Men alltså ni förstår inte hur lång den är. Alltså den är, när man så här, tänker på den så här, som nu. Om jag liksom sitter så här, oh, gud, men den bron, då tänker man inte den så lång. Men ska man promenera över den är så... lång, och jag såg en människa nu, alltså varje gång det typ blåser mycket eller om det regnar eller whatever så tänker jag alltid bara, men gud, stackars människa, för jag vet hur det är, jag har gått över den där bron 1000 miljarder gånger. Och nu såg jag en människa, han hade så här en cykel som man såhär, vad heter det, ledde fram. Ett paraply som var helt så här snett för att det blåser så mycket där. Och han var helt dyngsur. Alltså jag tyckte så synd om han. Jag bara, men alltså lilla vännen. Åh. Stackarn. Den där bron, den borde inte existera. De borde ha så här gångtunnel i den. Oh my god. Gud, jag tänker bli ingenjör. Vad smart. Tänk om det ska vara så här gångtunnel. Men typ så här, vänta. Kolla. Till den där tunneln där. Tänk så skulle det vara en sån tunnel. Den heter Kiss-tunneln. Det skulle vara asnice om det skulle vara ett sånt tak även när man skulle gå där. För då skulle det aldrig blåsa på en, ska regna på en och fler folk hade promenerat. Hashtag Jimmy är ett geni. Åh, herregud. Men alltså det är helt brutalt. Herregud. Så, okej, hejdå. Älskar dig. Alltså det regnar så mycket ute, kompisar. Alltså ni förstår nog inte mängden regn som existerar på jorden just nu. Alltså det här är brutalt. Gud, jag blir så typ taggad för att det regnar så mycket. Men nu behöver jag mitt morgonkola. Eller redan druckit den. Min eftermorgonkola. Och vet ni vad jag har gjort? Alina är inte här. Ja. Frida tycker det var en bra dusch här. Nej, men vet ni vad jag gjorde igår? Nej, i förrgår. Natten mot igår. Så min telefon har varit så jättebesvärlig att ladda. Alltså verkligen så jättebesvärlig att ladda. Så man har hållit på så här. Bara, okej, nu ska jag stoppa i laddan. Och man har varit tvungen att hålla på i typ 20 minuter innan man har fått någon laddning överhuvudtaget. Och när man väl har fått det, där man liksom så här med telefonen. Bara, Så ja, du kan klara det här. Så att jag fick sån irritation så jag bara, nej, jag beställde en ny telefon. Så jag beställde en rosa, eller den rosiguldiga iPhone 7 Plus. Men jag är så taggad att den ska komma. Jag trodde den skulle komma idag, men den kommer inte göra det, tror jag. Så den kommer säkert imorgon. Eller den kommer imorgon. Jag är ganska säker på att den kommer imorgon. What the fuck? Ser ni det här? Vad är det här? Alltså jag hoppas ni ser det, för annars ser jag dum i huvudet. Ah, nu vet jag, det är vatten. Kom och kolla här bara jättesnabbt, Frida. Kolla spöket där ute i hörnet vid ditt huvud nu. Nej, vadå? Nej, men vad gör du? Vad är, nej. Okej, det är bara att det var blött på linsen. Men nu tänker jag dricka mig cola. Ska vi äta ägg? Kolla. Nej men gud, det är sådär istället. Yay, men jag är en människa, jag äter inte ägggula. Jag tycker det är typ bland det äckligaste jag vet. Så att jag äter bara äggvita. Det är ju gott det också. Ägg är så äggigt, Alin.
hit på en jävla semester för att det ska regna så går man hemma kväll på sig på huvudet. Helvete, hon är väl lite skita, vad fan, fattar den? Filmar du mig? Ge fan, jag får filma mig! Ja, men jag blir fan irriterad. Nu ska vi åka till stan. För nu, jag berättade ju åt er att jag ska, eller har beställt en ny telefon. Så jag ska kolla efter en sån här, vad heter det? Den här ringen. Iring. Jag tänker ha en sån där grej, ni vet, på telefon. Så att man kan hålla i den. För eftersom den plussar en lite större och lite klumpigare. Och det känns lite bättre. Med lite säkerhet när man ska ta selfies. Det är så brutalt väder. Gud, min kamera är blöt. This mustn't work. No. Hey mamma! Hey mamma! Allen! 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 Jag köpte ett nytt skalis. Det är bara så genomskinligt skal. För att jag känner liksom, har jag en ny telefon så behöver jag ett skal på en gång. Så here we have it. Jag funderar på en sån här grej, men de hade inte det. Jag berättade ju till er en sån här, vad heter de? Ja men typ så här, eye handle. Jag vet inte, ni vet vad jag menar i alla fall. Och då tänkte jag, då kan jag sätta fast det på det här skalet, men I don't have, de hade inte det. Inte vad jag såg i alla fall, jag vågade inte fråga heller, så I don't know. Men nu ska vi, var ska vi? Går det här? På Dollarstore. Vi ska på Dollarstore. Så let's Dollarstore. Alltid när man är med Alin på en affär vart det finns hundleksaker, då är man där i flera timmar. Det är liksom så här standard. She's a crazy dog lady. Jag har 200, okej. Ja, men det är också 200. Nu ska vi till bolaget. För det är, i helgen så är det så här, vad heter det, hamnfestivalen. Så det är sån lite så här grej. Så då kommer det bli lite fest, lite partaj och allt sånt där. Mys eller mys och, ja, men ni vet. Det vanliga som brukar hända. Och då behöver vi gå på Bulky and buy some drinks. Så, let's do that. Jag tror inte jag får plocka det ut. Och Frida råkade börja packa en annan människas grejer. Det var lite roligt faktiskt. Men nu går vi in. Så nu får jag inte filma längre. I'm sorry. Så, nu har vi gjort oss redo för lite fest. Heter och så, ja. Mm, ja, ja. Nej, men nu tror jag... Jag tror Alin skulle på typ kappal. Sen ska vi väl kanske bara käka någonting. Och sen får vi se what's happening. Alin håller på att prova byxor, så vi sitter här i en provhytt. Vi sitter... Jag sitter här i famn. Hon bara sitter här och Alin är där och provar kläder. Eller byxor. Så att vi bara chillar. Och så kan man göra så här ibland. Men det gör ont. Gud, jag hoppas trilla ner. Hur ont gör det på en skala 1-5? Ja, men det känns som att du vet muskeln bara. Alltså det är riktigt så. Men nu börjar Lin se klar ut. Hon tog på sig en sko precis. Hon tillade en sko. Gud, hon bara pressade på min mage. Så nu ska vi åka och äta för nu är vi hungriga. Blev det byxor? Nu är de inne och ska hämta typ en telefon eller någonting. Jag vet inte vad de gör här. De ska hämta något i alla fall. Så jag sitter kvar i bilen och bara okej. Okay. Alltså jag är så hungrig. Ni vet den där hungern när man liksom är så här. Alltså det har gått förbi att man... är så hungrig så att man typ mår illa. Nu är det liksom förbi det. Så nu är jag så hungrig så att jag är typ helt svag. Alltså jag känner mig svag. Nej, men på den nivån är det. Och jag känner verkligen att nu måste jag ha mat. Så nu tänker vi åka och liksom beställa mat. Och ska vi ta med det hem till Alin. Och ska vi se om hundarna har överlevt eller om de har mördat varandra. Det är alltid lika spännande varje gång. Är det fast att 150 gram började? En 150 gram kister med bara ost och sourcream onion dressing på. Ja. Ja. Och en sourcream onion bacon. Sourcream bacon började 2x150 och en 90 gram. Ja. Jättebra, kommer fram. Tack.
Varför ska ni ha mig och göra sånt här? Alltid hamnar jag på det. Jag fattar ingenting. Hörrni. Du är så rolig, Frida. Du får sluta då. Men alltså, ni är så elak med mig. Det här är mot mig. Hallå, jag slog fel kod. Ska jag trycka gula? Trycka gula. Alltså, jag vet inte om ni ens har fått rätt. Du gud! Oh my god! När min telefon åkte ner här, kompisar. Så. Oh, look at this! Det är fan käk! När vi alla bara tog korvgubben. Och nu är jag så hungrig så jag håller på att typ avliva. Så nu tänker jag bara trycka i mig den här maten. Någonting som jag inte har sagt ännu är att den här lilla krabaten. Alltså min lilla chihuahua Leo. Så fin. Han opererar ut alla sina tänder. Alltså han har inte en enda tand kvar. För att han har tappat tänder och haft mycket problem så här med tandsten och grejer. Och han hade 17 tänder kvar och alla var lösa och det var kaoset. Veterinären bara, men vi drar ut alla. Så min hund här, min lilla chihuahua, är helt tandlös. Förstår ni? Alltså vilken gubbe han har blivit. Han fyller 10 och är tandlös. Ja, men det är ändå bra. Man märker liksom, han är inte ont och så. Han har blivit mycket gladare av det. Vilket är bra. Så han slipper göra ont. Det är det som är det viktiga. Ja. Sen att du får äta mjuk mat, det är en helt annan sak. Nej, men så att min hund har liksom tappat alla sina tänder. Eller dragit ut dem, bättre sagt. Är du redo för helgen? Alltså, herregud. Jag bara, ah, men jag köper en liten dunk vin. Frida bara, jag laddar upp. I'm going all in here. Men det gick vissigt, vi kommer ha en trevlig... Ja, en trevlig, vad heter det? Helg. Gud, nu blev jag taggad. Jag hittade ett spel så här på telefonen som heter, jag tror den heter Fidget Spinner bara. Och jag är helt besatt i den. Alltså jag bara fastnade i det här spelet. Alltså verkligen fastnade. Men nu ska vi åka och skjutsa Frida till någon kompis, tror jag. I don't know. Och sen så vet jag inte vad som kommer hända. Men vi kommer ha en mysig kväll i alla fall. Nu är vi på väg till Coop. För jag behöver någonting. Vart, jag vet inte. Men jag kanske bara köper kvarg eller något. I don't know. What I'm gonna do, but I need something. I'm a little bit sugen on something. Du kan ju få ett sötningsmedel hemma. Jo. Bra. Det är så synd att deras plocksallad är alltid så. Åh, kolla vad gott. Men de har bara så ägg och konstiga saker. Men jag gillar ingenting typ här. Och absolut inte här. Nej. Fast de har ingen god plocksallad här. Fy på er, Coop. Jag tar kvarg. Det funkar alltid. Here we have it. Nocco! Shit, jag höll på att glömma Nocco. Det hade varit himla besvärligt, känner jag. Där, en Nocco. Två. Vill jag ha två? Jag vill ha två. Mm. Är det till mig? Ja. Vad bra. This Nocco, this my thing. Åh gud, jag älskar dem. Ni förstår inte livet. Okej, okay, nu tänker jag betala. Så sitter Alina och spelar något spel på tv. I don't know what the fuck it is. Det är ett spel i alla fall. Alltså jag längtar så mycket tills jag liksom har typ min telefon. Alltså ni förstår det. Så varför jag fick så panik när jag beställde min nya telefon var på grund av att den har typ slutat ha laddning. Alltså jag får på riktigt sitta i typ 20 minuter för att få den att ladda. Och vilket jag säkert har sagt här tidigare, jag minns inte om jag sa det. Men det är i alla fall därför, och det är så frustrerande. Alltså ni förstår inte. Och nu vill jag bara... freaking have my phone. Men förhoppningsvis imorgon. Nu tänker vi alldeles snart åka och hämta Frida igen från hennes kompis. Och jag tror min pojkvän är på väg hit också. Så att, ja, men hon har tappat bort sin nyckel, sin bilnyckel. Bara, vi, alltså på riktigt, vi kan inte hitta den. Det är så skumt. Den är bara försvunnen. Alla letar, men han vloggar. Jag ska. Gud, vad gör ni? Nej, peta mig i ögat med din fucking näsa. Förlåt! Nej, men nu ska vi hämta Frida som jag sa där tidigare. So let's go and pick that bitch up.
Bitch up. Jag gillade det, det lät som ketchup. Bitch up. Bitch up. Ska jag byta namn på min YouTube-kanal någon gång, ska jag heta Jimmy Bitch up. Nu har vi hämtat Frida från hennes kompis. Vad har ni gjort? Prata, och tog en kaffe. Så här sen. Mm. Vart då? Jag kör in till Luleå så bra. Nej, men nu har väl palämtat upp henne. Så nu tänkte de åka till Statoil för att... Eller Circle K. För hon vill ha korv. Ja, men det är väl det som händer nu. Jag vet. Nu skulle jag ha korv. Jag vill nog kanske ha korv. Hur vet jag när jag filmar? Kolla, jag blir besatt i nappen. Att man bara snurrar på den här och det är så mycket kärlek i den. Hur känner du dig när du gör det? Jag får tillfredsställelse i livet. Hur känner du att du ska ta det här vidare? Kolla vad fort det går. Kolla vad bra jag är. Det är bara turbo. Hej då allihopa. Hej. Vi ses imorgon. Bye. Bye. Nu ska jag åka hem. Så, oj gud vad det var blåsigt. Alltså det är så kallt när det har regnat. Men nu ska jag i alla fall åka hem. För att min pojkvän måste hitta så här bilverkstad som kan fixa. För våran bil har så här gått sönder typ. Med bensingrejer. Jag vet inte, jag är så dålig på bilar. Så det är därför jag inte har körkort. För det är helt onödigt för mig. För jag hade inte fattat vad jag skulle göra. Alltså såhär bara, åh men gud, bilen är typ trasig. Man bara, jaha, gud vad spännande. Gud, jag får smälla igen på min telefon. Nej men det hade blivit bara dåligt om jag hade haft bil. Så att, men nu ska vi i alla fall åka hem. Så let's go home. Nu är jag äntligen hemma igen och jag tänkte lägga mig alldeles snart. Jag tänkte bara sätta mig vid datorn och kanske typ redigera på den här bloggen, I don't know. Men det är en fråga som jag brukar få ibland som jag bara så här, egentligen ganska konstig. Men samtidigt så här, jag kan förstå på ett sätt om folk undrar. Och det brukar vara så här, bara använder du trosor? Man bara, no. I don't, but I have a few. Alltså verkligen, jag vet inte varför, men jag har a couple trosor. Och jag vet inte varför, jag vet inte hur de har kommit. Alltså jag har aldrig köpt ett par trosor, jag vet inte varför jag har trosor. Antagligen typ av kompisar glömt dem här, I don't know. Men de här trosorna finns här. Men nej, jag använder inte trosor. Men jag kan förstå varför folk frågar dig, för att jag använder ofta liksom kläder från damavdelningen, till exempel den här tröjan är från damavdelningen. Alltså det är mycket tjejkläder som jag använder och därför så kan jag också förstå att man frågar den frågan. Vilket är egentligen lite konstigt också, bara varför frågar man om någons underkläder. Men jag tänkte att jag svarar här och nu. Jag använder inte trosor, men jag har massa hemma och jag vet inte varför. Men nu tänkte jag i alla fall avsluta den här vloggen. Och jag hoppas att ni tyckte om den, för gjorde ni det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar ner och tryck jättegärna på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och så ses vi igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!